Okay. You know, I think it was a good match. You know, credit goes to Umia for coming out in, you know, very good fashion and put us under a lot of pressure, and I don't think we were ready to deal with that pressure. You know, they put a lot of set pieces. They were very physical, and you know, they came out extremely well. I think we adapted after the first 20 minutes and started playing more of our game, finding spaces in the midfield, especially when we won the ball, and then, you know, advancing it further through counters. And I think, you know, we did that extremely well towards the end of the first half. And I told the guys, be patient. You know, I think we'll get a breakthrough in the second half. And, you know, we did on a crazy goal. You know, I think it was a little bit of a fluke, but, you know, sometimes you need a little bit of luck. And then the second half, I think we had good possession, good ball movement, and, you know, we created a number of decent chances. We started matching bra. Vi vill ha tålamod och vi passning och rörelser och kom runt på kanterna. Vi var nöjda med första halvlek. Någon har sagt till mig hur bra första halvleken var. Jag kan bara ärligt säga, jag kunde inte ha nöje av det, för jag var så inblandad i matchen själv. Så att, men all kredit Hammarby, hur de ställde ut sitt stall i andra halvlek. Jag tycker det var en känslig tid när de fick sina flugmål. Sånt händer. Men det viktigaste är hur vi reagerar till det. Sånt här händer över en hel säsong. Och om man vågar inte, man vinner inte. Och jag tror liksom det är en bra lektion idag för oss. Inte att vi gjort något fel, men det bara bevisar att liksom, marginal är mycket, mycket mindre. Och en tabbäcken går dyrbart. Och det är inte så lätt sen att komma tillbaka in i matchen. Andra målet, det är klassmål. Det tillhör T3 Arena eller Bernabeu. Det är en skitbra mål. Och därför alla kommer till fotbollsmatcher för att se sånt där. Ja, nej, jag kan bara hålla med. Det man kan säga det är ju att deras kvitteringsmål tar mycket energi från oss. Och efter det så tappar vi en hel del, åtminstone 15 minuter från det där målet. Så att, det kom väldigt olyckligt för oss. Det gjorde Hammarby starka. Och det är väl sånt här som är lite grann skillnad mellan toppen och lag som får kämpa längre ner. Frågor? Baggio was a cramp. You know, Jose, we have to evaluate it. I think he got a knock on one of the plays and he couldn't continue. So, you know, I think that, you know, credit goes to our substitutes who really, you know, did a good job coming in the game and stepping up when, you know, when we had injuries. And I think that, you know, we've been doing that so far all year, and I'm happy with that. Ja, det är svårt att säga. Han är lindad och kommer nog ha ont ett par dagar i alla fall. Vi får väl se sen hur det går. Han fick en smäll på utsidan av foten. Det är så tufft att inte få med sig en poäng. Det ska ju först och kapan inte verkligen göra. Ja, naturligtvis sett över 90 minuter så tycker vi är värda en poäng. Man vet ju inte, men det kändes ju som att vi gav Hammarby chansen lite grann och de tog den. Och det är ju det som kanske är den största skillnaden mot för den division vi har spelat i tidigare och där vi är nu. Att vi har inte råd att ge motståndarna chansen att komma in i matchen. Greg, Billy Schuller made his debut. What do you think of his performance? He made his debut last week though as well, right? Yeah, from the start. You know, I think he did well. You know, he never gave up and he stuck with it. And you know,
there was times when, you know, when I thought it could have been a little bit better, but in terms of effort and, you know, obviously the play that he made for the winning goal was exceptional as well. And, you know, we're trying to get him to be physical, to use his strength, use his speed and really trouble the defense. And I think, you know, he started to pick that up as the game went on. What's the major difference between him and Sinan on top, do you think? You know, I think they have similar qualities. You know, I think Sinan's a little bit more polished when it comes to the holding the ball up and laying it off. But Billy's is a little bit more unpredictable, and he can do things, you know, turn and run at a whole defense that, you know, that's very good. And I think, you know, I think they're a good complement to each other.